Programmet presenteras av Öresundskraft, energibolag i Öresundsregionen. Utreda möjligheterna att etablera tankstationer för sjöfarten i 7 stycken hamnar i Östersjön. I våra tidigare program har vi tittat på ny miljövänlig teknik och ren teknik när det gäller transport på land, bilar och så. Men här i vår region har vi också världens livligaste sjötrafik. Mängder av skepp trafikerar Öresund dygnet runt. Hur gör vi med bränsle till båtarna? Det funderas på i någonting som kallas Helga-projektet. En storskalig anläggning att få se båttrafik med miljövänligare naturgas. Möt Per-Olof Jansson, hans specialområde, båtar. Man har ju haft, så att säga, sjöfarten har varit en stor förbrukare och är en stor förbrukare av olja. Och vad som händer nu, det är ju att man i över globalt sett ser över de svavelhalter som finns inom de olika bunkeroljorna. Och det kommer innebära då att man ser på alternativa bränslen. Och ett sådant alternativt bränsle är ju LNG, alltså flytande naturgas. Om man då kan åstadkomma tankstationer till fartygen, så kommer det ju att ge möjligheter att använda gas. Ja, naturgas är ju ett väldigt rent bränsle. Det innehåller ju nästan inget svavel alls. Noll kan man säga. Och sen så har vi då mycket stora förbättringar när det gäller CO2 och de utsläppen. Så att det är det absolut bästa bränslet som man kan ha idag som ett alternativ. Vi har 95% av allt gods som vi importerar respektive exporterar passerar hamnarna. Och det ska alltså tas hit med hjälp av sjöfart. Så att det är ju ett väldigt stort behov av att få rena bränsle för sjöfarten i det här området. Dessutom så är ju Östersjön ett väldigt känsligt område där det finns särskilda program för det här, och det gör att man har då intresserat sig i EU för att lansera sådana här program, och de här är då prioriterade. Helsingborgs hamn blev utsett till koordinator i det här projektet. Och eftersom jag har ett tidigare liv i hamnen som vd, så blev jag tillfrågad om jag kunde hålla ihop det här. Och det har ju med det att man känner till branschen och man har gamla kontakter kvar. Och sen är det naturligtvis personligen ett stort intresse från min sida att engagera mig i det här. Därför att jag tror att det är oerhört viktigt att vi på sikt får en bra miljö. Och det är inte bara här i Sverige, utan hela Europa behöver ha en bättre miljö. Man ska inte kompensera med att köpa bättre elproduktionskällor hela tiden, utan man ska också sänka sin energianvändning. För den bästa kilowattimmen är den som aldrig används, tycker jag. Så mitt bästa energispartips som alla kan göra någonting med, det är belysningen. Att ersätta glödlampor och särskilt kanske halogenlampor, som dessutom är lite brandfarliga, mot LED-lampor istället. Det är mitt absolut bästa tips. Idag har vi kanske inget konkret att peka på mer än att vi har en verksamhetsidé och hur vi ska kunna gå vidare med detta. Men för Helsingborg och helsingborgaren så kommer detta, om det här kan genomföras, att bli en väldigt positiv utveckling med en betydligt bättre och renare luftkvalitet. Det är vårt, så att säga, övergripande mål med det här. Så i en framtid kan vi kanske ha båtar som kör på naturgas istället för på olja. Vi håller tummarna för att det sker ganska så snart. För ett renare hav och en renare luft. Nästa avsnitt av Energi för framtiden, det ser ni om en vecka.
Missa inte det. Programmet presenteras av Öresundskraft, energibolag i Öresundsregionen.